I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm, like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night and in between all the things that are called life. Just one more row, and one more, and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings, and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kamebornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kamebornia podcast. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Kamebornia podcast. Idag sitter jag hemma i soffan. Jag köpte tulpaner häromdagen för att jag hade städat bort lite granbarr och annat från julen och kände att nu vill jag ha härliga krispiga tulpaner. Jag kan få en sån längtan efter det så här års. Och jag blir så barnsligt glad av mina vackra blommor så att jag har sagt till Gabriella som jag delar ateljé med att nej, nu måste jag gå hem tidigt för jag måste vara hemma i dagsljus så jag hinner njuta av mina tulpaner för att de står ju inte hur länge som helst och ja, jag tycker om att njuta av dem. Så idag tänkte jag att ni också får ta del av dem medan de står kvar här på soffbordet och lyser upp i mitt vardagsrum. Ja, nu kommer det flera avsnitt på raken här. Jag har kommit ikapp lite med att ta hand om dem jag spelade in innan jul och nu när jag sitter här idag så är det januari och det är vinter ute. Idag har jag varit uppe tidigt och åkt till havet för att se solen gå upp ur havet. Jag gör det någon gång varje vecka för att jag tycker att det är så alldeles fantastiskt. Och så här år så är det ju ändå en ganska praktisk tid som solen går upp. Just nu är det vid 20:08, något sånt där, strax efter 8. Och ja, på sommaren så är det ju så konstiga tider med solen här i Sverige. Men nu så är det ju ganska bra tid. Så det är skönt att vara där, kanske en halvtimme innan solen går upp. Sitta med en termoskaffe och en god smörgås och se hur det dagas. Din klara sol går åter upp. Det är fint att få möta dagen på det sättet och så se det här eldklotet komma upp vid horisonten och det ljusnar. Det är som en fantastisk show om man sitter på första parkett där på klipporna. Det är väldigt fint. Så det har jag gjort idag. Men det är en sån solig dag så att jag hoppas att jag ska kunna komma ut på en lång promenad på eftermiddagen också med några vänner.
Men nu vill jag prata lite med er här om stickning och vad som har hänt sen sist. Jag har börjat på en tröja som jag sitter här och stickar på nu. Man ser inte så mycket vad det här ska vara än så länge. Det är lätt loop jag stickar i. Men det är en tröja som mönstret kom ut för flera år sedan och jag köpte det, jag tror faktiskt direkt samma dag som det kom ut för att jag var så förtjust i det här mönstret. Den tröjan heter Skogafjäll och det är Diana Walla, Paper Tiger Knits på Instagram. Det är Diana Wallas mönster och det är en då lite tjockare tröja, lite loopig. Ärmarna är också gröna. Och sen är det som ett ok med träd. Det är 3 olika färger. Det är den här och så är den ljusgrön och så är den ljusgrå. Jag använder originalfärgerna för Why Mess With A Masterpiece, tänker jag. Jag tycker att den är så fin, den originaltröjan. Och jag ville ha haft den som sagt i flera år, men det har inte blivit av. Nu är det dags. Jag ska snart åka norrut igen till lite mera snö och längdskidor och vänner. Och då tänkte jag att det skulle vara fint att ha den här tröjan med skog och fjäll. Den heter ju Skogafjäll alltså. Och då tycker jag att det skulle passa. Kändes mysigt. Annars så är det ju egna tröjmönsteridéer som jag håller på att jobba med. Lite bakom kulisserna än så länge. Och det är ju en lite längre process än vantar och sockor och sånt som jag har stickat mer tidigare. Men det är spännande. Så att jag ser fram emot att få visa det för er också. I förra avsnittet så visade ju jag skogens hjärta. De här vantarna och sockorna. Som jag ju stickade som ett kärleksbrev till Jämtlands och Medelpads skogar där jag har vandrat på Sankt Olavsleden. Och det är ju Jämtlands färger i de här i original mönstret eller de första som jag stickade. Jag kommer inte ihåg om jag berättade i förra avsnittet, men det var lite roligt för jag kände så här, nu stickar jag ju i Jämtlands färger, det var ju tanken. Sen tänkte jag, men jag ska sticka i några andra färger. För jag kan ju sällan sluta, jag vill ju göra fler exemplar av mina mönster när jag tycker om dem och prova olika färgkombinationer. Så då tänkte jag så här, jag provar lite andra färger. Och så gjorde jag de här. För det är ju lite andra. Men jag kom på att det är både andra men samtidigt inte. Det är ju också blått, vitt och grönt. Fast det är annan grön och annan blå. Sen gjorde jag ju flera. De här visade jag ju som sagt i förra avsnittet. Och sen de här med pärlorna. Just den här sortens pärlor tog slut så jag har bara gjort en sock av den här. Men jag hoppas att jag ska hitta nya likadana så jag kan göra en till nästa jul. För det är ju julgrans kulor på den. Ja, de som sagt visade jag ju i förra avsnittet och vantarna också. Och då tror jag att jag pratade lite om den här gråvita vanten som den här hade jag inte gjort då. För jag hade ju gjort den i liksom lite olika färger förutom Jämtlandsfärgerna. Lite frostiga blåa toner och lite kanske juliga, klassiskt rött, grått och vitt. Och den här med rött, lite mer vinrött och grönt och vitt. Men de här ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Dels tycker jag ju om såna här naturliga ullfårfärger. Och det är vackert med gråskalan. Precis som den här årstiden är det mycket gråskala ute också. Men det här garnet är så speciellt för att det är Jämtlandsgarn från Yarns and Barns. Och Yarns and Barns är ett litet spinneri som finns i Ås i Jämtland. Och de spinner det här fantastiska garnet som ju verkligen är närproducerat där då. Jämtlands ull, Jämtlands får det är ju liksom Sveriges nyaste fårras som ger den här underbara mjuka ullen som känns liksom både rustik och samtidigt mjuk och fluffig. Den är som en smekning. Och garnet är jättefint, det är som sånt halvkamgarn liksom. Det är väldigt, väldigt fint spunnet, härligt garn och
fint med det här lokala garnet. Att det liksom är både Jämtlands ull och att garnet är spunnet i Jämtland, när min tanke med det här mönstret har varit Jämtlandsskogarna. Så jag tycker att det är härligt att ha kunnat göra dem i de här färgerna. Och de finns ju där hos Yarns & Barnes. I olika gråa toner. Jag tror att den här mörka heter kära. Och den ljusgråa heter granit. Som jag har i de här. Det blev problem först för jag hade en för ljusgrå. Så att det blev inte tillräcklig kontrast mellan den vita och den gråa. Men nu har jag fått till det så att det blev bra. Ja, de tycker jag väldigt mycket om. Och här är mera garn för att jag ska göra mer i det här. Jag passade på att handla på mig lite av deras garn när de hade erbjudanden i sin julkalender. Så vi får se. Det första jag ska göra med det är ju faktiskt en mössa. För att jag har gjort ett mössmönster i den här Heart of the Forest. Och det här är det första jag har stickat upp nu, så alla trådar är lösa och jag håller på och skriver mönstret just nu. Vi får se vad som händer när den här podden kommer ut, om jag har hunnit göra färdigt eller inte, eller så annars är det snart på gång. För det är tanken att det ska komma nu medan det fortfarande är vinter i alla fall. Och jag blev väldigt nöjd med den här stjärnan. Jag satt och pysslade med den i flera dagar och repade upp och sticka tillbaka och ritade om. Och, ja, så den har jag gjort då i de här originalfärgerna. Men nu tänkte jag göra den i de här gråa också förstås. För det passar ju bra. Så det är saker som jag har hållit på med sen sist. När jag sitter och stickar så tänker jag ofta så mycket på platser och människor som betyder mycket för mig. Och jag påminns hela tiden av det jag håller på med. Som till exempel, som jag berättade då, den här vanten påminner mig om min pilgrimsvandring. För det var då jag fick idén när jag gick i Jämtland. Och då tänker jag ju på de vänner jag har där ut med leden och som jag har lärt känna där. Och människor som betyder mycket för mig och fina saker som har hänt där, möten och sånt. Och naturen, platserna, bergen, sjöarna, skogarna. Det tänker jag ju på då när jag stickar de här till exempel. Så dricker jag lite te och då tänker jag på min son som var med mig när jag köpte den här muggen till exempel. Och teet är från min kompis Susanne i Tyskland som gör så fantastiska örtteer. Då tänker jag på henne när jag dricker lite te. Och min kompis Nina som faktiskt är Susannes dotter, hon har broderat den här fina räven i mitt måttband som jag försöker hålla reda på och alltid ha med mig. Jag har ett problem med måttband. De försvinner hela tiden. Jag har väldigt, väldigt många måttband. Men de är ofta på vift och just när jag ska ha. Ja, det blev ett litet tekniskt fix där. Nu är jag tillbaka och jag pratade ju om de här sakerna som påminner mig om platser och människor när jag stickar som jag tycker är så fint. Och den här tröjan jag stickar av Diana Walla, här har jag en stickmarkör som jag har fått av Isabel Watson som är en vän som jag funnit på Instagram och som jag träffat i Edinburgh på den när jag var sist i Edinburgh. Och jag tycker så mycket om den här stickmarkören och tänker alltid på henne och den värmen och vänskapen som också hoppas få träffa snart igen. Men jag har många fina stickmarkörer. Bland annat har jag ju så fantastiska stickmarkörer från Kartfabriken med platser på. Just det här med platser, möten, människor är ju någonting som är så viktigt och som ligger mig varmt om hjärtat och som jag tänker på när jag designar mina plagg också mycket. Sånt som betyder något i livet. Och människor som kommer in i hjärtat är ju en sån viktig sak, känner jag. Och det kan ju handla både om de här sakerna man har som måttband, stickmarkörer, speciella garner, människor, platser. Det är fint. Ja, något som jag har gjort färdigt sen sist är mina leggings, mina stickade byxor.
Det är ju ett mönster av Steven West som heter Marled Mania. Och jag har flera kompisar, bland annat Ruby Moss Cottage i USA och Stonitz i Schweiz, och det är några till som har en lite så här laid back 90-lång där man stickar de här på ett att man inspirerar som lustfyllt varandra på Instagram. Och hashtaggen kan jag dela här under i länkarna så att ni kan hitta den. För det är kul att titta på alla andras. Man stickar den alltså i dubbelt sockgarn. Så man har 2 olika trådar och det kan ju vara 2 olika färger då. Så att de blir liksom tjocka och mysiga. Och det går ju åt en massa sockgarn som man kan använda sina restgarner. Jag tycker om sådana restgarnsprojekt. Och det är ju helt underbara leggings att ha på sig. Särskilt efter man har vinterbadat som jag har gjort. Jag har gjort dem liksom lite annorlunda än. Jag har gjort lite längre resår här nere. Ja, det är trådar, jag har inte fäst trådarna än. Men jag använder dem redan. Jag gjorde en mycket högre midja. För att de är ganska låga i midjan i modellen. Men jag ville ha en högre midja. Och ja, jag har använt skogiga färger som jag tyckte passade mig. Men jag är redan sugen på att göra fler. Ella och jag la upp till såna här i höstas någon gång innan jul. Och stickade som galningar. Hon tog alla blåa färger och jag tog alla grönbruna färger. Och hon har faktiskt gjort både leggings och en tröja. Får se om jag kan få visa det någon gång. De är jättehäftiga och jag blev lite sugen på att göra något blåaktigt också faktiskt. Det är ett härligt sätt att göra sig av med restgarner och få någonting väldigt fint och bra på köpet. Eller på av arbetet man lägger ner. Och de här är ju som sagt väldigt, väldigt sköna att ha bara som leggings, liksom som byxor. Man kan ju ha dem som långkalsonger också om man har utebyxor utanpå, men väldigt sköna att dra på när jag har badat i det kalla havet. Så ja, de är jag väldigt glad för. Och de var som sagt roliga att sticka också. Kändes som att det gick lite bara av farten. Bra social stickning. Jag tycker om att ha olika sorters projekt igång samtidigt. Jag gissar att jag inte är ensam om det. Ibland vill man ha lite mer komplicerade där man får tänka till lite. Och jag jobbar ju mycket med min design också. Sitter och räknar och skriver och måste koncentrera mig. Sen tycker jag om att ha något projekt som är lite mer sådär, bara går av sig självt. Man måste inte titta så mycket vad räkna och hålla på. Så att man kan sitta och prata med någon kompis samtidigt. Nu för tiden så får man ju kanske mest sticka tillsammans på videosamtal. Men det är jag som väldigt glad att man kan göra. Igår satt jag med en kompis i Norge och stickade på videosamtal. Och det känns ju nästan som att man är i samma rum. Jag tänker vilken skillnad det är mot när jag var barn och jag bara fick ringa till kompisar på deras födelsedag om de inte bodde där jag bodde, för att det kostade mycket pengar att ringa samtal om det var om man bodde långt bort. Nu kan man både ringa och videoprata och sådär nästan när som helst med dem som man längtar efter, och det är ju väldigt fint faktiskt. Sätt att kunna hålla kontakten när det är svårt att resa. Jag är i alla fall väldigt glad att jag har min lilla bil och mina skidor, och min kamera och mina garner och min dator så att jag kan fara norrut och få lite snö och vinter snart. Och det ska jag såklart dela med mig till er av också här framöver. Men först ska jag väl jobba med att skriva ner mönstret på den här mössan och klippa lite film, och jag har andra hemliga samarbeten och mönster på gång som är hemligt än så länge, men som jag kan berätta om senare. Ja, det var väl allt från min soffa idag, men jag kommer att visa er ett litet inslag här med lite vinterbilder från när jag var uppe i Jämtland och Medelpad i december och började skriva på en bok om min inre och yttre resa, min pilgrimsvandring som börjar på Sankt Olavsleden men som fortsätter
i livet hela tiden på något sätt. Det är liksom en inre och yttre vandring, en resa, en utveckling, ett läkande som håller på. Och som jag har då en bokidé om som jag äntligen kom igång med där i december. Nu har det varit så mycket annat som har hänt så att jag har inte kunnat fortsätta. Men jag kommer snart att ge mig själv en sån intensiv vecka igen så att jag kan fortsätta på det. Men jag vet inte alls när den kommer att bli färdig, men det är roligt att vara igång. Det känns väldigt fint. Så häng med ut i snön. Och ta fram en stickning och en kopp te eller kaffe eller varm choklad. Ha det så fint så länge, så ses vi snart igen. Det är verkligen en rikedom med vänner och platser att älska och återkomma till. I december tillbringade jag en vecka i en liten stuga hos vänner jag lärt känna under min pilgrimsvandring norröver. Varje gång jag återkommer dit rinner tårarna ut med mina kinder när jag svänger av motorvägen. Och mitt hjärta bultar varmt och hårt. Det handlar om läkande och att känna tillhörighet och att komma hem i mig själv. Så mycket har hänt där i min inre och yttre resa. Älven och skogsstigarna känner mina böner, mina tårar, mitt skratt och mina sånger. Jag har svalkat mig i sjön på sommaren, simmat i det mörka vattnet under stjärnorna på hösten och gjort snöänglar i månskenet utanför den vedeldade bastun på vintern. Delat måltider, samtal och liv med mina vänner. Landskapet och relationerna till vännerna här väver osynliga trådar till min själ och mitt hjärta och drar mig tillbaka hit gång på gång. Samtidigt som jag uppfylls av en genuin tacksamhet och glädje stillas min längtan och jag känner att jag är en liten del av något mycket större. Det är så fint att vara här, att jag inte förmår filma eller fotografera allt det vackra utan bara små skärvor. Resten bor i mitt hjärta. Ett stort och varmt tack till alla som stöttar Camebornia Podcast genom att vara månadsgivare via patreon.com/Camebornia. A warm thank you for supporting Camebornia Podcast by being a patron at patreon.com/Camebornia. Tusen varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland. Och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Yll och Tyll finns också som webbutik på yllotyll.com. Yarnesty, Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty.